Hej och välkomna till ett nytt avsnitt här på min kanal. Idag så kör vi lite avsnitt 2. För att förra avsnitt 2 kom inte ut tyvärr. Nej, jo. Nej, inte avsnitt 2. Nej, det gjorde inte. Nej, jag råkade den där buggen. Så avsnittet kom ut, men nu har vi fått lite nya saker. Här är min gubbe längst upp. Som vanligt. Elsa har en hjälm, Elsa spira. Jag fick så järnsaker nu. Åh, vilket bra. Det är alla, Evel. Och så bara upp till, så alla kan få. Men jag... Evel, kan alla få... Nej! Jag bär pilbågen spira. Så ni kan få bära pilbågen. Evel, gör lidsvärd. Lidsvärd. Den? Nej, ett till. Den. Dit. Ja. Har... Nej. Då får du den. Nu får jag. Okej. Här. Men kan inte... Okej. Ni skulle inte göra ett sånt här svärd. Varför? Du gör så här. Nej, Emil. Men det gör ingenting. Jag såg inte, Emil. Sorry. Här behöver vi inte gå än så jag har byggt upp. Jag kan. Eller vänta, jag gör ett svärd. Och det här svärd är ni. Vad är mitt förra svärd? Emil, vad gjorde mitt förra svärd? Titta! Inte det där, Emil! Ett ner! Vill du ha det? Ja, ett ner, just det. Nej, jag vill inte ha det. Här! Okej, jag kör teamsvärd. Min spira är 6, men... Men ja, skitsamma. Vi ska... Oj, vad är svärd? Det är bara bra-igt! Jag ska fixa en pilbåge. Jag tänker att du ska samla upp till lens i den här mappen. Vad lens? Lens är när man får ögon så vi kan uppbygga ögat. Men har vi någon chans mot den, tycker du? Men alltså inte än. Okej. Vi bara samlar upp tills vi kan. Jag tycker att vi ska snart samla upp till... Här lite mer ting. Mina tingsvärd, hörrni. Jag har spiran. Eller tingsvärd. Nej, jag tar tingsvärd. Ja, bra. Nej, de har inte växt. Just det, jag är ju minare. Här har vi. Men akta. Jag ska ta ting. Bäst hus. Jag gör ett tingsvärd åt dig. Ja, jag vet. Men jag vill ha ett tingsvärd. Jag ska se om jag har råd till två. Jag vill ha ett sånt här. Nej, det har inte. Har jag inte råd med två? Nej. Jag har lite tangsten. Vad är det? Tangsten, det är ett år. Den sista gången. Allt är ett år. Jag har 25 med lens. Jag har ju ganska bra grejer. Nu ska jag kolla om det finns några andra träd på den här. Ja, det fanns det. Vilket tur. Det finns. Kyle, han måste flytta in i vårt hus. Kyle. Jag måste byta en healing. Vänta, har vi utforskat den här grottan? Vänta, det är något i år där nere. Får se. Jag tar. Dåligt år. Ja, men jag tar inte allt. Jag glömde bort att det är en ny gubbe. Jag tar året, okej? Ja, men jag kan hjälpa till. Nej, alltså jag tar det där året. Jag har 4 stjärnor redan. Jag är rätt så bra på att samla upp. Här. Jag samlar upp tills vi har 15. Så alla kan få en stjärna var. Alltså någon kan få pilbåge om någon vill. För jag har redan ett bra vapen. Jag ska fixa. Du tar... Nej, inte den! Varför? För den är bättre. Den måste... Det var inte år. Nej, det var kobben. Men det behöver vi. Till säng. Bra. Vår första säng. Hur ska jag komma upp härifrån då? Jag hade tänkt att jag hade slösat alla mina pilar. Vilket tror att jag fixat det här? Det här är ju healing. Då äger vi plan. Hejdå. Varför är det här? Jag kommer aldrig tillbaka. Du följer mig som en jävla liten kock. Okej, Theo. Du får sjunga. Jag tänkte säga att du skulle ha käften. Men det var lite fint. Då skulle jag säga... Hur går det? Ja, bra. Det var i år. Vänta, det där är något...
vara sen. Det är bra. Men synd att man inte kan göra saker. Ja. Som Minecraft. Men jag vet vad man kan göra. Man kan... Leta efter ögon den här natten. Okay. Alltså, du ska egentligen inte gå hit. Den här tid för just en option. Akta! Du får inte gå nära mig nu. Vi hämtar lite trä så kan vi fortsätta. Ha, okay. Ta ett öga. Nej, han stack. Han var rädd. Zombies! De är bra. Ögat! Och så, det gör trippelkriger! Nej, du jävlar. Ha, jag hjälper! Ha, jag tar honom! Nej, jag når inte om någon ens. Jag spirar, jag når. Vänta. Jag har ingen pilbåge så det kommer bli svårt. Paul! Vänta, jag löser upp lite grann. Bra! Där! Jag tar sista skålet. Nej, du tar den. Jag fick en lön. Hur mycket behöver man? Sex. Elis, det kommer som mig. Två tunna. Hjälp mig. Var två stycken på varsitt håll. Det här kommer bli svårt. Nej. Man inte har... Pimmel! Det fick ni. Haha, där får de hjälp. Är du där? Ha, du får slö. Du är aldrig snabbare än mig. Visste ni att vi måste lysa upp vägarna? Ja, och det kommer komma fler zombier till mig. Och jag har detta med mina eldpilar som är ganska tjockfulla. Jag skyddar dig, Emi. Där, ett tugga! Take it! Ett till! Två ögon, Theo! Ja, två ögon! Nice. Vi samlar upp till alla kulturer. Eller vad han heter. Jag vet inte vad han heter. Ögat. För engelska så hade du rätt. Bra! Jag brukar alltid ha rätt när vi möter andra monster. Ja, men alltså, det är bra. Jag måste på det! För healing! Jag kan inte! No! Goodbye. I come die. Rom. Såhär. Rom. Vänta, var det där? Do not kill me, please! Don't kill me. I'm coming, Emil! Please help me! Please! Don't kill me! Theo, vi måste... Bye bye! No. Oh no! Det här kommer inte kännas bra. Fast vad ska jag? Ah, rakt mellan benen på mig. Vi har en corruption till. Ja. Så det är varning. Jag bara varnar. Okej. Okay. Jag förstår för jag satt på kartan. Men jag... Jag måste ha bättre rustning. För jag kan gå och försöka få lite... Har någon lite trä som kan kasta ut till mig? Trä? Ja, jag behöver trä. Få 71. Jag håller på att plantera här. Vad behöver vi? Vad ska jag göra? Ja, jag kan ge tillbaka den här. Men gör inte det. Nej, jag skiter i det. Jag tänkte att jag skulle göra... Så här. Vet du att man kan göra också med crafting table? Så? Man kan ju också göra det där med crafting table. Ja, det var ju nödvändigt. Jag utkikar efter ögon här uppe på vårat utkikstorn. Så, nu behöver vi bara fixa... Ja, nu har vi... Nej, jag tänkte inte att vi ska göra så. Hur ska vi göra då? Du kommer att se hur jag tänkt. Okej. Okay. Det här är bara ett rum än så länge. Sen kommer jag göra en in... Alltså... Ja, nu kommer vi fatta. Det här är... Här har jag min farm, för jag har ju... Theo, vill se vilken pistol jag har? Redan har jag en pistol. Sätta en flagga åt honom. Redan ja. 60 ammo! Naja. Det går bra här. Vad ska jag ta? This is coal. Vad står det där? Trä. This is a coal. No, stackars monsterna, det är bara slimes.
Här. Skulle jag ge dig en? Ja, här. Här bor det en monster. Sa jag att jag skulle göra något? Nej, så. Okej, där fanns det monster. Jävligt mycket för den grejen. Du kan gärna hjälpa mig. Jag har ingen idé att gå dit. Men Lotta kommer upp. Okej. Då är den nere och håller på. Pil. Bra. Jag har pistoler, så jag... Har du en pistol? Jag är redan. Va? En pistol? Nej, alltså, han har en sån här som han skjuter. Pew. Men... Låser! Nej, en sån där. Jag har en pilbåge. Jag har både. Det ser ut som det blir bra här. Jag rensar undan, va? Ja, de är döda. Okej, ändå! Ändå! Är det minen som... Jag älskar minen. Och det är roligt att börja om. Åh oh, nej! Aj, jävlar! Jag är den på gul. Oh. Men stackaren, han vet inte var han ska gå. Den där fanslan tar taket på golvet. Se hur många ammo jag har redan och jag ska slösa en av dem. Seriöst? Jag var på väg. Åh nej, wrong. In i huset. Tio, jag står här utanför och håller på. Taget. Take this ice cream. Okej, thank you. Thanks for that. You're the dude. Har man en lens på sig? Jag har en. Så det är två, vi behöver fyra till. Nej, men nu jävlar. Jag har en! Du är inte inbjuden här. Har du aldrig förstått? Du är inte inbjuden. Hej då. Och stackarna blev inte inbjuden. Men har du inte förstått? Är det ont? Det är redan ett annat. Jag ska sitta och vara kan vi drag me down. Okej, här bor han än så länge. Här kommer jag i skåna. Okej, vill du ha hjälp? Jag kommer. Han kommer få kamp i honom. Vi alla är musiga. Jag vet. Men inte vår bästa gubba. Nej. My name is Jones. My name is Poopsina. Allvarligt. En bra att jag satt ut här. Jag är min far. Jag är solen. Oh Jesus Christ. Ska vi attackera dem? Ja. No, sluta. Vänta, jag behöver bomb. Nej, jag har ingen. Vi kör bara på. Vi bara pulsar. Åh, det är gas. No! Take! Jävla! Stå här där jag står, då kan de inte komma och ta oss! Jag tar till vågen! Nej, jag vill inte! Jag vill inte, sa jag. Elis, hjälp! Tio, mitt land! Ja, hjälp! Tio! Mitt land! Så, nu kommer jag! Fire! Vi ska få. Nice! Och sen såhär, jag vill, där. Du kom för sent. Det var bra. Men då kommer till för sent till mitt party. Åh nej. Och såhär, jag vill inte ens vara med på ditt party. Du kommer ihåg vad alla dina party slutar med. Jag vill säga tack för att du har kollat och ses i nästa avsnitt. Bye. Hejdå.